Jag är fortfarande inte nervös eller någonting. Jag tror det kommer gå så bra. Hon ville bara se mig lite, sa hon. Och prata lite smått. Det är ju så. Alla i Hedemora känner alla, så behöver man ha så mycket information om någon? Nej. Det enda jag tänkte på när jag var på väg till Grådö, var fan ska jag parkera någonstans? Jag visste ingenting, men det gick bra. Jag tog någon annans motorvärmans parkering. Ja, så där. Nu är vi klara i alla fall. Och det gick inte... jag fick inte jobbet. De tyckte inte att jag var den rätta personen. Nej, jag skojar bara. Alla. Lappen! Jag fick jobbet! Jag börjar jobba på tisdag klockan 2:30 till 23:06. Så det är perfekt. Vad säger du då? Då när jag kom dit till Grådö och skulle in på intervjuen. Så det kändes bra redan då. Så jag kände på mig att jag skulle få jobbet till 99% i alla fall. Och hon hade gjort klart alla papper och sånt innan jag kom. Så det var bara att skriva på dem nästan. Så, nu ska jag åka ut och hämta ut lite arbetskläder. Ha det!